berättelsen, det är ingen sann berättelse. Men det är en del av vår verklighet. Sånt här har hänt vissa personer. Jag hoppas att alla som går igenom det här får ett lyckligt slut. Den här berättelsen, den börjar så här. Det är en flicka som är missnöjd med sin värld. Hon orkar inte längre, hon vill inte ha det så här. Cancern tog mamma sen dess och hon levt i misär. Hennes dag är en kamp, hennes natt är ett lidande. Hon tvekar på om hon kommer orka en till timma mer. Hon vill packa sina grejer, försvinna in i dimman brö. Men det finns en sak som hindrar henne, och det är tjejens pappa. När mamman dog blev hans bästa vän flaskan. När mamman dog, ja då slutade de snacka. När mamman dog, ja då blev hans hjärta iskall. Och hon försöker att hjälpa honom, men på 2 år har hon inte fått något. Mamma försvann och allt förändrades snabbt. Relationen mellan dottern och fadern, den blev fucked. Den här berättelsen, den fortsätter så här. Tjejen tröttnat på frågor, så i skolan hon är aldrig där. De frågar vart är mamma, varför pappa dricker, varför ser man dig aldrig ute, du sitter alltid inne. Vad är det som har hänt i flickan? Innan var du glad, nu sprider du bara deppiga vibbar. Vad ska hon svara? Hon vill inte tala, hon ville aldrig berätta. Så hon backade tillbaka. Hon är förvirrad, hon är borta, helt vilse. Hon funderar på självmord, men hon inser att hon hellre vill göra det bättre. Så hon tar risker, hon tar sönder pappans spritflaskor så att de spricker i bitar. Pappan ställer sig upp från soffan, han legat i dagar. Tårar fälls ner samtidigt som han går ner på knä och beklagar. Han inser att ända sen frun dog är det dottern har skadat. Han ber om förlåtelse för att han har hatat. Hennes doft har han saknat. Han hållde hårt i sin dotter i någon minut, men det kändes som dagar. Han gillar det han har nu, han gillar den känslan. Hans dotter är det enda han lever för. Hon är den enda som han älskar, så hon hjälps åt med att rensa bort all sprit. Han lovar sin dotter om att aldrig dricka en droppe till. Dagarna de går, pappa letar efter jobb. Dottern börjar plugga för att kunna bli något. Allt har blivit bättre, hon känner sig hel. Livet känns lättare, hon har inga problem. Lycklig och tacksam för det hon har nu. Det ber inte varje gång det blir ett sånt här slut. Jag sa allt har blivit bättre, hon känner sig hel. Livet känns lättare, hon har inga problem. Lycklig och tacksam för det hon har nu. Det ber inte varje gång det blir ett sånt här slut. Det sällan det blir ett sånt slut. Thank you.